Hej och välkommen till 12:e avsnittet av Aktieskolan grundkurs. Nytt avsnitt kommer varje söndag klockan 18:00. I dagens avsnitt ska jag prata om hur man gör för att i praktiken köpa aktier och fonder. Vad man behöver ha koll på, vilka avgifter man behöver ha koll på, orderdjup till exempel, hur funkar det? Först kommer jag prata om aktier, hur man köper och säljer det och vad man behöver ha koll på, och sen går vi in på fonder. Så när man köper aktier så betalar man ofta något som heter courtage. Och courtage är en avgift som banken tar ut varje gång man köper eller säljer aktier. Det är som en slags handläggningsavgift kan man säga. Och ofta har bankerna olika courtageklasser. Det kan till exempel vara så att du betalar 0,1% av köp- eller säljbeloppet. Och att minimicourtaget då är 1 krona. Så oavsett hur lite du köper så betalar du alltid minst 1 krona. Köper du för större belopp, då kanske det är mer fördelaktigt att välja en courtageklass som har till exempel 0,069% av köp-säljbeloppet med en minimicourtage på 69 kronor. Så det beror lite på. Man får kolla där hur det ser ut på ens egen bank, vilka courtageklasserna de har och vilken som är mest fördelaktig för en själv. Och Avanza till exempel, som jag har en länk till här i beskrivningen, de har faktiskt helt gratis courtage på alla bolag på Stockholmsbörsen om du inte har ett sparande på mer än 50 000. Så när jag började så var det väldigt fördelaktigt att kunna köpa och sälja och testa sig fram utan att behöva betala någon courtage. Så det är ett hett tips, tryck på länken i beskrivningen för att komma till Avanza. Något man behöver tänka på också är att courtagen dras oftast på natten mellan handelsdagarna. Så det är viktigt att lämna kvar lite pengar på sitt konto till courtaget då. För att har man köpt aktier för allting och du har 0 kronor kvar att köpa för, då kommer du bli övertrasserad. Och ja, därför är det viktigt då att ha kvar lite pengar så att de kan dra courtagen under natten. Ett vanligt misstag man kan göra i början, det är att man inte tänker på den här courtagen och beloppet man köper för är för lågt i jämförelse med courtaget. För när du köper aktier så kommer det visas någonting som heter inköpskurs. Och inköpskursen är helt enkelt det priset du betalat för aktierna. Om du har handlat samma aktie vid flera tillfällen, då kommer inköpskursen istället att visa en genomsnittlig inköpskurs. Så den visar alltså i det du faktiskt betalat för de här aktierna. Och det är också det den räknar på sen när den räknar på hur mycket du har gått plus och sådär. Men det man bör ha i åtanke då, det är att courtaget adderas till inköpskursen. Så säg att du har köpt en aktie för 1 krona. Och courtagen är på 1 krona också. Då har du faktiskt i praktiken betalat 2 kronor för den här aktien. Och det är det som kommer visas som din inköpskurs. Så det kommer faktiskt stå att du har gått 50% back på den här aktien redan direkt efter köpet. Eftersom att du faktiskt har köpt den för 2 kronor inklusive courtagen där då. Och den står ju fortfarande bara 1 krona. Så att man behöver inte köpa för små volymer. Det är ett jättevanligt misstag. Är det gratis courtage däremot, då kan man ju köpa en aktie hit och dit för att den påverkas inte ändå utav courtagen. Men säg då att du istället köper 100 aktier för 1 krona styck. Och courtagen är fortfarande 1 krona eftersom att det ofta då är minimicourtaget. Så det spelar ingen roll om du köper en aktie för 1 krona eller 100 aktier då för 100 kronor totalt. Det kommer fortfarande vara 1 krona courtage. Men om du köper då 100 aktier, då blir din inköpskurs istället för 2 kronor, då blir den 1 krona och 1 öre. Eftersom att den här courtagen på 1 krona kommer delas på 100 aktier istället för bara på en aktie. Så ha det i åtanke, köp inte för små volymer och titta på vad courtagen är så att du inte får en för hög inköpskurs.
När man ska köpa aktier eller sälja aktier via sin internetbank, då möts man av något som heter orderdjup. Och orderdjup visar de ordrar, både köp- och säljordrar, som ligger ute på marknaden på den specifika aktien du är inne på och kikar. Och till vänster, där har vi köpsidan. Där visas då till vilket pris folk vill köpa den här aktien och hur många aktier folk vill köpa till respektive pris. På högersidan har vi säljsidan och det är ungefär samma sak. Där visas då vilket pris folk vill sälja aktier i det här bolaget för och hur många som är till salu till respektive pris. Längst upp på både köp- och säljsidan, det är de buden som är närmast varandra. Men för att en affär ska genomföras så måste det finnas både en köp- och en säljorder till samma pris. En köpare och en säljare måste helt enkelt komma överens om ett pris. Och det här orddjupet är bra när man ska antingen köpa eller sälja aktier för att det ger en indikation om vad man ungefär ska lägga sig i pris för att man ska få köpt eller sålt. En generell regel är att ifall köpsidan är större än säljsidan, då kommer antagligen aktiekursen att gå upp. Och tvärtom, är säljsidan större än köpsidan, då kommer aktiekursen antagligen att falla. Och det har ju med tillgång och efterfrågan att göra. Antingen är köptrycket större eller så är säljtrycket större och det påverkar aktiekursen. Så hur gör man då för att köpa aktier rent konkret? Det är ganska enkelt egentligen när man har fattat hur det här orddjupet funkar. Du skriver i hur många aktier du vill köpa och till vilket pris. Och när du har gjort det så läggs det ut på marknaden, alltså i orderdjupet. Och har du angivit ett pris som det redan finns en säljare till, då kommer köpet genomföras direkt. Annars kommer den ligga kvar tills dess att det finns en säljare som vill sälja sina aktier i det här bolaget till det priset du har angivit. Så har du angivit ett för lågt pris så kan det helt enkelt innebära att det inte finns någon som vill sälja sina aktier i det här bolaget till det priset och då får inte du heller köpt några aktier. Samma sak när man ska sälja aktier. Man anger vilket pris man vill sälja sina aktier för och hur många aktier. När man har gjort det så läggs det ut i orddjupet och precis som tidigare då finns det en köpare till det här priset. Du har angivit ett pris som det redan finns en köpare till helt enkelt. Då kommer affären genomföras direkt och annars ligger den kvar på marknaden tills dess det finns en köpare som är villig att betala det här priset för dina aktier. Och samma sak här, har du då angivit ett för högt pris så kan det ju hända att du inte får sålt dina aktier för det finns ingen som vill betala det höga priset för aktierna i det här bolaget. Nu till hur man köper fonder och först lite då om fondavgift. Fondavgift är en avgift som fondförvaltaren tar ut, eller fondbolaget rättare sagt, för att de förvaltar din fond åt dig. Och den angivs ofta som total avgift och då är allt medräknat. Det är alltså den faktiska avgiften du kommer att betala. Men ibland anger de fondavgiften som årlig avgift och då är inte rörliga avgifter och transaktionsavgifter medräknat. Men man får kika mer på informationssidan om fonden för att få koll på det här. Och det kan vara väldigt olika hur stor fondavgiften är. Ibland är den 0. Till exempel om det är en passiv förvaltad fond som sköts av en dator mestadels. Och ibland kan den vara jättehög så att man får verkligen kolla på den här fondavgiften. För om det är en fondavgift på 4% då äter den ju upp din vinst till stor del. Och speciellt om inte då fonden presterar. Fondavgiften, även om den anges alltså per år. Står det till exempel att fondavgiften är 1%, då är det ju 1% per år liksom. Men även om den anges per år så betalas den inte per år utan den dras med en liten summa varje dag. Eller rättare sagt 1/365 del om dagen. Så du betalar alltså en liten del av den här fondavgiften varje dag så att det märks inte så mycket på ditt konto. Att köpa fonder är lite enklare än att köpa aktier. Man anger bara vilket konto man vill köpa fonderna på och för hur mycket pengar man vill köpa för. Och då blir man sen tilldelad ett visst antal fondandelar och alltså så många fondandelar som pengarna räcker till då helt enkelt. Och varje fond har något som kallas för bryttidpunkt. Och bryttidpunkt är det klockslaget du senast måste lägga ordern för att den ska genomföras samma dag.
Så köpordrar som är lagda innan bryttidpunkten, de handlas till den andelskursen fonden står i vid bryttidpunkten. Lägger man en order efter bryttidpunkten, då kommer fonden handlas för den andelskursen som den står i vid nästkommande handelsdags bryttidpunkt. Och samma sak när man vill sälja fonder. Man anger vilket konto eller vilken fond man vill sälja. Och vill man bara sälja en del så kan man ange i procent hur stor del av ens fondinnehav man vill sälja. Och även här har vi en bryttidpunkt. Köp eller säljordrar som är lagda innan bryttidpunkten säljs till den andelskurs som fonden står i vid bryttidpunkten. Säljer man efter bryttidpunkten så säljs den för den fondandelskursen då som den står i nästkommande handelsdag vid bryttidpunkten. Och ofta brukar man ha pengarna på kontot efter tre handelsdagar. Men det kan ta lite längre tid om man köper kanske lite mer speciella fonder sådär som inte är så vanliga. Det var allt för idag. Tack för att du har tittat. Nu vet du hur du gör för att köpa och sälja aktier och fonder. Jag blir jätteglad om du vill kommentera här nedan om vad du tycker om den här kursen. Både vad som är bra och vad som är mindre bra. På det sättet hjälper du mig att göra både den här kursen och nästa kursdel som är lite mer avancerad så bra som möjligt. Nästa vecka kommer jag göra en genomgång av Avanzas plattform. Hur den fungerar, vilka verktyg som är bra att känna till, hur statistiken visas och så vidare. Så missa inte det avsnittet om du är sugen på Avanza-plattformen. På hemsidan ekonomiskfrihetforalla.se finns den här kursen som bok att köpa för en billig peng. Det är den som står här bredvid. Så ifall du vill ha tillgång till hela den här kursen nu direkt, ifall du vill ha en bok som komplement, eller ifall du vill stötta den här kursen, kika in på hemsidan. Jag vill också tipsa om Facebookgruppen som också heter Ekonomisk frihet för alla. Jag lägger en länk i beskrivningen. Där kan du delta i diskussioner och få tips från andra medlemmar. Och sist men inte minst, ge gärna en tummen upp om du gillar den här videon. Och glöm inte att trycka på prenumerera så att du inte missar nästa avsnitt.